Nu, andra dagen, det gick jättebra att klippa allting. Så nu är vi på det igen. Jag ska knäppa en ny öl. Jag har rika kamera för att kunna göra riktiga timelapse. Så vi sätter bara igång så jag kan börja köra. Vi börjar med att kapa alla jävla spikar. Typ öl, vinkelslip, schyssta skyddsbrillor. Let's go. Quirks and quandaries, dirty laundry, air it out, it's all upon me. Falling down like angels here, sauced and it's like 1 o'clock. Frolic, folly all around me, smiling with my picture frowning. Down at all my little doubtings, dabbling in disassociation. Lonely watching pictures posted, no one logging lead to bit of notion. Maybe I'll just like check it for everything. Nothing really get me going. I'm an open book that's broken. Somebody should probably close me. Judge me by my shiny sleeve. Now I need to disregard emotions. My feet move with my eyes closed. I don't know which way I'll go. Sleepwalking out of dreams, out of dreams, out of dreams. Sleepwalking. I'm confused, it's all a ruse. Poignant far from what I do. Fickle be my little tunes. Blues and hues of indigos. Moods is something we all choose. Flying with no wings to use. Truth and all we use. Who would have known I could find a life outside the true breath and now. Heading mouth like one in doubt. Sporks in the road. Gotta hope you take the better route. Melatonin rope in my efforts. Vilket hästjobb. Mer hinner jag inte med idag. Jag behöver nog egentligen ha munskydd och grejer när jag står här och håller på, för jag tror inte det är jättebra annars in det här dammet. Det är gammal färg blandat med gammalt hö och det känns i halsen. Det är nog inte jättebra. Men vi får fortsätta imorgon. Om jag inte går ut i natt. Kanske. Behöver städas upp överallt här omkring och sen ska vi måla. Så ska Walter åka. Ska du mamma åka brum? Ja. Mamma! Ja, mamma åker gräsklippare utan dig nu. Ja, och där! Ja, ska vi springa upp till mamma? Nej. Ta hörlurarna. Där kommer mamma! Där kommer mamma, ja. Du skulle ju åka med mamma. Ja, nej. Nej, vill du hellre åka här? Ja. Och åka glöm! Och åka glöm! Inte nu, Walter. Du får åka gräsklippare med mamma. Måste på gas. Nu ska jag gå in och laga mat till dessa två och den där bakom kameran. Så får vi fortsätta en annan dag. Och Walter vill åka Porsche. Mamma! Och kommer in.